Ja, var du och jag där i sängen annars. Ja, just det. Ja. Ni gör alltid en massa par. Hämtar ni mycket då från liksom era egna? Våra egna par? Ja. Ja, det gör man väl. Fast kanske inte så direkt att det är en direkt koppling, men det är ju den erfarenhet man bygger på. Så. Det finns ju med. Peter, det är du som regisserar filmen. Mm. Det ska handla om människors oförmåga att mötas. Ja, det visar sig att det är något sorts tema som finns i de flesta sketcher. Mm. Människors oförmåga att prata med varandra, att mötas. Mm. Så det blir inte en inramning kring det här temat i filmen. Men det är en sketchfilm. Alltså det finns ingen kronologisk handling eller så. Nej. I den. Nej. Varför ska man gå och se den då? Ja, det vet jag inte. Vi hoppas att det blir kul. Jag tycker det ser kul ut det vi har gjort hittills. Är det inte jobbigt när man är sådana som ni som man ständigt förknippar med skratt och sådär? Till exempel om du kommer till en fest och så tänker alla, wow, Vajert, nu kommer Johan, nu blir det jävligt kul. Ja, nej, men så uppfattar jag inte det, att det är så riktigt. Du känner inga krav på att du ska vara rolig? Och... Ganska så, inte... Jag vill att du ska vara rolig. Ja, vill nu. Just nu, nej, men det kan man göra med, kanske med folk som man inte känner så väl. Men de som känner den vet ju hur urtråkig man är, så att... Ja, nej, det är inget större problem. En sak som går igen, jag har läst en massa intervjuer med er, och då säger ni alla tre att ni så hemskt gärna skulle vilja göra en riktigt seriös roll. Gärna så här riktigt ångestfyllt, Lars Norén-aktigt. Hur kommer det sig? Ja, det alla skådespelare vill väl göra det? Det är ingen märkvärdig. Alltså, vi är ju skådespelare allihopa. Och ja, det är inte, det är klart man vill pröva andra områden än det här. Sen har vi gjort så mycket sånt här också. Ja. Det är ju det, att få variera sig lite grann också. Men det här Lorry, du uppfattar jag som någonting som är ert eget. Är det liksom mer som i allas på något sätt än om ni medverkar i någon annans film? Ja, det tycker jag. Jag tycker det känns mer som en vi känner ju varandra ganska bra, eller riktigt bra. Och det är ju mycket enklare, naturligtvis. Du, Susanne, ska göra Lars Norén. Ja, du ska göra det. Vad blir det för någonting? Löven i Vallombrosa heter den pjäsen som han har skrivit. Och det är den senaste pjäsen han har skrivit som jag vet. Som vi ska göra på tv nu. Så jag börjar veckan efter den här och repeterar det. Och det ska bli härligt att göra något sånt där riktigt ångest. Ja, visst. Jag menar, att göra en kvinna i sin egen ålder i den här tiden, det är ju fantastiskt. Lika det som man kan längta efter att göra Tjecko. Eller, fast det här är det roligaste, jag tycker det. Och göra Lorry med Peters texter och Roffe Börjens texter. Ja, jag tycker det. Och Johan vill att vi ska gå och köpa biljetter. Berätta om det nu. Nej, man kan köpa biljetter till föreställningen I hetaste laget. Mm. Från, på måndag tror jag de släpps. På Cirkus kommer den. Du, Regina Lund. Och Schiffs, Lena Pia Bernhardsson, Lasse Brandeby. Ja. Bara en sån där typisk fråga som ni säkert alltid får. Det där om man kan skämta om allting. Det tror ju inte jag att man kan i och för sig. Va? Men jag blev snopen för en av de absolut roligaste sketcherna tycker jag i Lorry. Det är den här 91-sketchen som handlar om att bli HIV-smittad. Var det du smittad på den eller? Ja, fast jag vet inte om det var så mycket... Egentligen att man skojade om, alltså på något sätt, det är den här krocken mellan...